Nya siffror kom ut idag från UC, kreditupplysningsföretaget UC, där vi har ökat med konkursantalet i år, juli 2018, jämfört med förra året, juli 2017, med 41% i konkurser. Alltså det är så alarmerande så att det är alltså väldigt, väldigt länge sedan man hade en sån stor ökning. Och dessutom, alltså när man ökat med, det är en sak att man ökar med 2-3%, man kanske kan säga 5%. Viss procent kan man ändå se till slumpen att vi har ökat så här mycket eller vi har minskat så här mycket. Och det kan ha att göra egentligen bara hur konjunktur ligger, kan ha med mänsklig faktor att göra. Man kan räkna in jättemycket i så här. Men när du kommer upp på 41% ökningar i konkurser, då handlar det inte längre om slumpen. Då är det någonting som är väldigt, väldigt fel någonstans. Så här får man ju gå in då nu och kolla då, vad är det som har gjort att de här procenten har ökat något så kopiöst? För att nu snackar vi inte liksom 2-3%. Det är företagstjänster, det är hotell och restaurang, det är hotell och vad hade vi sista? Vi hade partihandel. Partihall, alltså lite grossistverksamheter, restauranger, hotell och företagstjänster. Och företagstjänster kan man ju aldrig riktigt till 100% säga exakt vad det är. Det kan ju vara väldigt, man kan gå in och bena i detta ännu mer. Men det är någonting som inte står rätt till. Vi har en kanonkonjunktur, säger alla. Det ska bara finnas hur mycket pengar som helst. Det ska, köpkraften ska vara görstark. Företagarna som ska göra bra grejer ska gå bra. Sen kommer det alltid finnas företag som kanske fallerar i sin företagspolicy, hur man gör saker och sånt här som kanske inte kommer försvinna från marknaden. Absolut, men det betyder inte att ökningen av konkurser ska gå 41% upp. Det är någonting som är, det är någonting som ligger och gror som inte är bra överhuvudtaget, för såna här typer av ökningar har vi inte. Visst, ser vi det till, och hela året så har vi gått upp med 9% antalet konkurser. Om vi räknar in de 7 första månaderna i år jämfört med de 7 första månaderna förra året. Och det är nästan 10% på ett helt år ökning. Det betyder ju att när vi har en sån stark konjunktur nu, då ska vi ju absolut inte öka konkurser. Vi ska ju minska i konkurser. Så det är någonting som är väldigt, väldigt fel. Och min fråga är till dig, vad är det du tror som gör att konkursen ökar i år? Och varför har vi kommit till den punkten där konkurser väl ökar igen? Kommentera gärna. Ha det gott. Hej.